Ja, välkomna då bovlare till Hörby bowlinghall där andra matchen mellan Alun och Team Malmö precis har dragit igång. Första vann ju Alun med 16-4 och i den här matchen hoppas vi på möjligtvis en kvittering eller så har vi ett Alun som tar hem segern. De var ju ganska hungriga på att avancera uppåt, ser jag. Speluppställningen vi spelar efter idag är barnpar 1. Alexander Martinsson och Assarsson som möter Håkan Rosander och Mikael Andersson. Barnpar 2 utgör Conny Johansson och Christer Ekberg. De möter Per och Mikael Åhling. Barnpar 3, Ulf Östling och Mikael Plessen. De möter Johan Rosander och Tony Svensson. Och sista barnpar här framför oss har vi Marcus Edlund och Magnus Jernhäll som möter Alexander Jönsson och Marcus Alm. Det är de som spelar idag. Och Robin är reserv för teamet. Jag vet inte riktigt vad reserven är för Alun. Och man har precis börjat. Och förra matchen var ganska så väsnig och livad. Men så är det ju när det är kval. Och i den här så är det ju självklart teamet som bär pressen. Det gäller att kvittera. Och då får vi se var vi hamnar med det här. Här var det Ulf som satte en strejk för teamet. Se om Johan svarar på den. Det händer inte mycket där, nej. Och då följer vi Alexander här på bana 7. Vi får se, vad gör han? Ja, det var ju också mindre önskvärt slag. Och ja. Johan Rosander gör sin uppgift och plockar väck dem där. Ja, då var det Plessens tur att få ett hål. Ja, det blir ju en del såna. En poäng för laget, alltid viktigt. Och då ska vi se Magnus Jernhäll, vad han kan göra. Skuggan som han annars kallas. Tågny sätter dubbel. Ja, nia får han med sig. Ja, Mikael försöker gå på den där. Marcus, dubbel. Ja, han som heter han är med sig slag, skuggan spärrar. Och då är Ulf här framför oss. Ja, tappar klotet eller vad han nu uttrycker, men ja, det blir inte som han hade önskat. Nåväl, Rosander, blir det mer? Ja då. Visst blir det det. Om man 3 där på barnparet kan utöka till 4. Mackan. Kryss på Mackan. Och en bra spärr från Ulf. Trevligt att se. 2 på Assa längre bort. Barnparet. Om vi tittar så har ställningen precis kommit igång. Om vi ser det 31 barnpar 1. Man är 17 back. 17 upp för hemmalaget. Det är ju Alun som är borta. Så Alun har ledning längst bort. Teamet leder med 17 då. Barnpar 2. Ligger back 36 på barnpar 3 där Plessen slår. Och man ligger back 20 där precis skuggan satte strejk. Ja, mycket kan hända här under dagen. Ja.
Torgny tar över strejkandet. Krus även hänger bort. Ja, ledsen. Laxen är inte nöjd. Förstår jag. Jag upplever väl att han inte har bra grepp i klotet eller något. Mackan. Vad händer där? Det var mitt i hela alltet. Och täcker han laxen. Ja. Krus på Ekberg också. Ja, och där slarvar Martinsson längre bort. Där får man ligga back. Spelarna i Alun har fått loss en bra start där. Så där blir nog inte mycket de kan göra där. Aj. Men det slarvas även tydligen från Alun. Men lite onödigt ju. Ja, det gör ju spänningen lite mer påtaglig. Och vad händer här? Ja, det var långt in där. Ja, och nu är det mycket hål här tydligen. Två på Marcus. Och då ska vi se här. Vad gör han? Ja. Kus för Håling. Ja. Ja, är långt över till vänster. Då ska vi se här. Torgny. Jajamensan. Ja, den var... Ja, den var perfekt placerad. Och Alexander, får du grepp? Ja, du får både det och lite till. Ja, serien ser ut att börja upp emot en 3-2-3 eller till och med ett 4-runda. Rätt tajt här i slutet. Spärr av Alexander. Och, ja, den får du vara nöjd med, Uffe. Även om jag vet att du visste du behövde den. Det är mycket riktigt slag där. Rosander. Ja, han gör precis allt vad man inte får göra där. Det är så dyrt i det slaget. Ja, Hofer känner oss att det är trögt. Tvärstopp. Täck på skuggan. Och då ska vi se hur mycket käglar Rosander plockar. Ja. Tre stycken. Ja, det är inte mycket att göra när man får sådana där. Man är lite svåra att täcka dem där, minsann. Ja, drar man till vänster då. Det brukar funka. Steg för Bellboy längre bort. Bra spärr. Ja, som det ser ut får vi en... Ser ut att gå emot en 2-3 runda ledning för Alun. I alla fall. Man har säkrat tre barnpar som inte
man kan komma åt. Conny sätter kryss där. Man leder med 22 där. Man har 5 upp här. Barnport 3 framför oss. Så. Ja. Ja, då ska vi se här. Kommer den då? Nej, ja. 1-8 i serien. Ändå här då. Täckt Alexander. 2-16. Per, spär där. 1-91. Ja, 8. Andersson har ju en stor chans här. Gå fram och sätta kryss. Ja, 9. Assar blir till att plocka väck. Ja, 6-4 skulle innebära att vi går mot en avgörande serie här. För då kommer det kunna hänga. 9. Ja, den. Assar, ja. Ja, och sju, åtta, fem. Ja, som det ser ut så går vi mot en ytterligare 2-3 runda. Nya där, Assarsson stannar på 1-82. Krus för Åhling, kan utöka med 2 till. Och då får vi se hur, vad som händer här då. Ja, det blir en till i alla fall. Ja, då ska vi se här vad som händer. En till då. Ja, det blir ett sånt slag. Ja, då har vi 4-6 ser ut att vara. Och vi går in i tredje serien alldeles strax. Så bubblare, då är det serie 3 på den här kvalmatchen. Kval upp i division 1 mellan Team Malmö och Alun. Och som vi sa innan så var det Alun som vann första omgången med 16-4. Så att teamet har ju lite att leva upp till här nu. Och rent av skulle faktiskt Alun kunna avgöra detta nu. Det är ju frågan hur länge spelet för teamet håller emot. Eller om Alun har mer krut i kanonen att ösa på med. Täckt för Johan Roslander. Täckt för Alexander också, Jönsson. Ja, de börjar ju okej i alla fall och inte slarvar. Det gör inte Assarsson heller. Kurs för Skuggan. Ja, den var, levde du lite farligt där, Ekberg. Mm.
Ja. Kuts för Marcus där. Nya på Togni. Ja. På Togni. Ja. Nu är det frågan om Alun är sugna på att göra processen kort här. Och man tänker hålla det till en serie till. Ja. Alexander 8. Bellboy 9. Ja. Ja, den fick du hem, Bellboy. Alexander täcker dem. Då tittar vi på Johan nu, vad han gör. 8. Täck för Sus. Nej, det var inte alls. Han hade hål. Assa ställer 3 kvar där. Ja. Ja, det blir långt ut Ekberg. Men du fick nästan ändå hem den. Ja. 2 där plockat från Assad. Ja, nya rullningar för Alun. Ja, inte så tokig. Även om du missar märket. 9 kvar att plocka. Och Ekberg tar 10. Kuts för Robin. Längre bort. Barn på 1. Togni spärr. Alexander letar in sig. Och vad blir det av det här? Oh, ja, bra smäll. 4 kvar. Oj, oj, oj. Och Rossi plockar 7-10. Bellboy. Tre kvar. Ja, de står i hans spellinje så det är bara till att spela. Täckt för Alexander. Just nu är det väldigt mycket minus. Så... Alun kanske trots allt är sugna på att avgöra det här. Ja, den täcker han. Bra gjort från Bellboy. Ja, inte riktigt glad för sitt spel. Ja, försöker sig på det här tog ni. Men... 10. Ja, Marcus tar den istället. Kuss, Assad. Ja, nu tar Alun chansen här. Nu är det läge att trycka lite här. Och då får vi se om teamet kan stå emot det. Ekberg. Håkan! Gubbar, gubbar!
Ja. Klacken håller igång. Då ska vi se här. Vad händer här? Ja då. Kryss för Rosny där. Och ja, klacken är fram och gratulerar. Rejäl strike från Alexander. Riktigt bra strike. Kryss även för Boy i teamet. Jag ser. Sus. Ja, kryss där också. Då svarar han där. Ja. Skulle detta stå ut så är ju... Kryss för... Assad, dubbel på Marcus Alm. Ja, det är riktigt med liv i hallen och det tycker vi om. Oh. Aj, aj, aj. Ta tre, Togge. Tre för laget. Ekberg med en singel. Ja. Coachen jagar på sina spelare. Ger dem inte chansen nu. Bra, Togge. Ja, tre kan vara klokt att plocka där. Det kan bli viktigt. Skuggan. Ja, han får till en. Och då sätter Håkan kryss istället. Johans bror. Och, ja, det är mycket bra nya på den. Han kunde ju blivit fler. På Sus. Nya på Bellboy. Bra Alex! Kryss för Alex. Steg från Tågne också. Ja, kryss från Alser. Ja, då gör väl han klokast i att sköta sig nu Alex. Då man har ju varnat honom. Från Asa. Ja. Kluss från Rossi där. 8 för Alexander i Alun. Och då ska vi se. Ja, nära att Brorsan sätter den i dubbel. Assarsson då. Justera kameran lite så vi har det rätt. Ja,
Kryss från Ekberg. Dubbel. Ja, då följer vi Johan där. Ja då. Och många kryss att gå på. Kryss från Mattisson. Ja, ja, han har kanske fått lite ordning på sitt humör förhoppningsvis. Ja, kurs på sus. Tre kvar för dessa där. Ja, det är så nära Alex får den där. Sexan kvar, Asaro, vad gör du? Täcker. Ja, kryss från Ekberg också. Ja, allvaret börjar infinna sig hos teamet att man kan inte släppa efter detta. Då kommer detta vara slut. Ja. Aj, och där fick Johan en svår uppställning. Kryss för Marcus. Ja. Kurs för Sus, kurs för Assar, ja. Kryss för Skuggan längre ner. Ekberg då. Ja, får inte upp den där. Marcus. Vad blir det här? Nia. Nia för Rossi där. Ja, och då slarvas det där också. Ja, det är lite onödigt. Nej, och den där. Oh. Ja, så lite tveksamt ut när han är uten. Ja, då håller vi på lite här på det sista som sker av tredje serien.
Och just nu här på bana. Jaha, där backar. Ja, han försöker backa in den Ekberg. Och det ger ju utrymme för... Alun här. Oerhört viktig spärr. Ja, många här och Diffen kommer att slå om. Marcus. Ja. Viktigt där. Tre två runda när vi nu väntar sista serien. Så bovlade, då är det serie 4 och vi fick ju en serie till här. Det var vi ju inte beredda på. Då faktiskt teamet svarar ifrån, men nu är det väldigt tufft uppförsbacke. Nu är det Allen som har en stor möjlighet att stänga detta och så är man vidare och kommer i med det möta Ängelholm. Nej, man kommer inte möta Ängelholm för de spelar i division högre upp. De kommer gå upp till dem i så fall. Det är så det ska vara. Ja, i alla fall en bra spärr från Marcus. Täck från Laxen. Skuggan städar upp där. Och då ska vi se. Ja. Kryss för Per. Bra slag från Robin. Stycke längre ner, signalerar Ekberg. Kania där, ja. Ja, Alun ska ju bara hålla tillbaka sig. Två poäng här. Egentligen en, för en ger oavgjort och då har man vunnit med 3-1. Men som det ser ut just nu håller... Håller teamet ganska bra tillbaka det. Och kryss från Sus också. Dubbel från Per. Per. Kryss för Mikael också. Mikael Söder.
Och då ska vi se vad som händer här. Bra nya där. Täckt för Togny längre bort. Och aha, och där slarvas det ifrån Robin. För Mikael Söder. Ja, två på Robin som helt plötsligt hittat lite rätt igen. Och då är det rätt viktigt slag för Håkan här. Vad blir det av den? Ja, den ska han vara mycket nöjd med. Nya från Per. Ja, då är det de sista slagen vi rullar här. Plus från Uffe också. Ja, ska teamet vända på det här? Ja, det skulle vara ett rent nederlag om Alun tappar detta. Man har ju bara en sak kvar att göra, det är att hålla ut. Det skulle vara ett väldigt snäpet förlust för dem. Och då tvingar man spelet till en skiljeserie. Där 2-12. 7-62 på Per. Plus för Mikael där, oerhört viktigt.